Hej på er! Välkommen till Matologi. Dagens lektion heter... Från jord till bord. Carlos, har du någonsin sått ett frö och sett hur det har vuxit, tagit hand om det, tills det har blivit mat? Vet du vad? Det har jag faktiskt. Och många föräldrar till. Jag var faktiskt med och startade en av Malmös allra första kommersiella stadsodlingar. Faktiskt för ungefär 7 år sedan, alltså 2014. Wow. Vi hette Happy Onion Farm och odlingen, ja, den låg precis utanför Rosengård. Okay. Så om ni som känner till området så finns en jättestor rondell vid motorvägen. Och så bakom den rondellen så ligger ett stort fält. Och det var där vi odlade jättemånga olika roliga grönsaker som vi sedan sålde vidare. Alltså så coolt, alltså jag hade ingen aning att där fanns en odling. Och vet du vad? Vi har också det gemensamt för att också jag har haft en egen odling och vingård. Fast på andra sidan bron i Danmark. Okej, okay. Wow. Det var nog lite kul. Men vad tyckte du var roligast med att kunna odla mat? Alltså, det är ju jättetufft att odla. Det är ju jätte liksom tungt. Det är långa dagar och liksom man ska ut oberoende vad det är för väder. Och liksom, ibland så gör man allt rätt och ändå så blir det fel. Så det är ju liksom, det är tufft. Ja, men jag håller med, verkligen. Det är tufft alltså. Men alltså, jag älskar det ändå. Vad ska jag säga? Alltså verkligen. Alltså det är liksom, det är så fint och det är så coolt. Och ja, jag blir bara sjukt lycklig av att få odla någonting själv. Alltså det där att du liksom tittar på en massa små frön och så undrar du så här, hur ska det här kunna bli till någonting man kan äta? Först så ser man hur de så börjar spira lite grann, någonting händer, så planterar man ut dem och liksom, och så följer man det. Och det, alltså jag blir i alla fall jättesugen på att göra allt jag kan för att sen få det att bli till mat. Det blir nästan som liksom en tävling, fast väldigt chill. Ja, verkligen. Jag håller med. Alltså jag fick också en sån himla stor stolthet att jag kunde odla, jag kunde sälja det. Och sen veta faktiskt också att människor köpte dem, de gick hem. Ja. Sen så tillagade de grönsakerna och så blev det till en maträtt. Och det var något jättehäftigt. Men också hur viktigt det är med just en levande och en hållbar jordbruk. Ja. Som är liksom väldigt nära människorna och som är också väldigt bra för planeten. Det tycker jag är liksom superviktigt också. Och visste ni att maten, alltså hur den odlas, hur den produceras och hur den konsumeras, att det spelar en avgörande roll för både klimatet men också för miljön. Så mycket att liksom flera av FNs globala hållbarhetsmål handlar om just om maten, fast på lite olika sätt. Ja. Men verkligen. Alltså, vet du vad jag känner? Jag känner att vi borde liksom vara ute på en odling just nu. Och inte liksom bara stå här och prata om det och röra på de här fantastiska grejerna. Jag vet, jag vill också gå ut. Men vet du vad? Och vet ni vad? Ska vi bara, kom. Vi bara går ut. Vi går. Kom. Botildenborg är en prisbelönt gård och mötesplats i Malmö, vid randen av Rosengård. Botildenborg använder mat och odling för att bidra till lösningar inom ekologisk, social och ekonomisk hållbarhet. Gården är byggd 1876 och idag är platsen fin och fräsch efter ett stort renoveringsprojekt. Botildenborg är bland annat känt för stadsbruk, en metod för att utveckla professionell odling i staden. På Botildenborg och genom stadsbruk kan man bland annat lära sig och testa sina odlingskunskaper. Idag har nästan 140 stadsodlare startat genom stadsbruk. Målet med stadsbruk är att öka den lokala matproduktionen. Genom att odla effektivt på små ytor i en stad går det att förse stadsbor med lokalproducerat ekologisk mat men också bidra till entreprenörskap, flera arbetstillfällen och biologisk mångfald. Botildenborg erbjuder er och andra Malmöbor en massa spännande kring mat och odling. Till exempel hashtag min framtidprojektet. Kolla gärna på det. Ja, inte riktigt samma sak som att själv vara ute på en åker, men close enough. Ja, alltså det är verkligen någonting annat att vara där ute själv och odla. Och det är ju någonting som verkligen du kan någonting så jättemycket om. För du har odlat själv. Och inte bara lite. Mycket också. Precis. Kan inte du berätta, Carlos, för mig vad som är liksom den största aha-upplevelsen som du fick när du odlade själv? Ja, men så här, makten. Alltså makten att odla själv och på så sätt också försörja sig. I alla fall delvis. Det var en jättestor aha-upplevelse för mig. Att jag kunde liksom få en liten bit jord och att jag själv liksom kunde bruka den.
Och också att jag liksom fick faktiskt mat som hamnade sen på tallriken. Och att jag samtidigt kunde göra det på ett väldigt bra sätt och ett snällt sätt mot jorden. Men som också var ett bra sätt och ett gott sätt åt planeten också. Det var också väldigt viktigt. Mm. Men plus också, en annan viktig sak också. Att det smakade någonting helt annorlunda jämfört med vad man köper i butikerna. Ja. Det var skillnad. Ja, verkligen. Ni kanske kommer ihåg att i slutet på förra avsnittet så bad vi er tänka. Var kommer maten ifrån? Mm. Var kommer den ifrån? Ja, men jag kan börja säga så här att om ni svarar liksom butiken, torget, Coop eller Ica. Nej, ni kommer inte bli godkända. Även om det är kanske där man köper just maten. Men problemet är kanske så här att vi liksom inte riktigt vet var maten kommer ifrån. Och hur den har kommit till butikernas hyllor. Ja, men precis. Och det är ju det som är det stora problemet. Men vi har ju valt att snacka om odling av en orsak. Mm. Så det är lugnt. Exakt. Och, men det är också lite synd att, liksom, att det är så många människor idag som inte vet till exempel hur en lök ser ut innan den hamnar i matbutiken. Ja. Eller hur enorma ytor en zucchiniplanta behöver. Just för att den har så enormt stora blad också. Ja, eller att man från en liten potatis kan få 15, 20, 30 potatisar genom att bara odla den igen. Mm. Ja, och så är det. Och jag menar liksom att det finns ju en massa grejer om odling och om matproduktion som inte jag känner till, som inte jag hade koll på innan jag började odla. Mm. Eller kanske jag typ, ja men jag visste kanske vissa saker sådär, men jag tänkte inte på det liksom aktivt i mitt vardagliga liv. Nej, och så var det för mig också. Mm. Alltså det var inte ovanligt att jag så här, dagen gick, jag hade ätit utan att tänka på det. Mm. För att om man inte har odlat själv så då vet man inte. Någon kan berätta, men det är endast när man odlar helt själv och liksom fattar den där smärtan. Mm. Ja. Så man fattar liksom hur det är. Ja, jag tror mycket går i hand med att du, jag och alla ni som är liksom också yngre än oss, att vi på något sätt har omedvetet distanserat oss från källan av liksom var maten kommer ifrån. Ja. Lite grann hur världen ser ut idag och lite grann också liksom hur matsystemet ser ut idag. Och vi har blivit så vana liksom att allting finns tillgängligt i våra butiker dygnet runt. Och att det, liksom, det är alltid det självklara valet att gå till när vi ska faktiskt handla maten också. Mm. Medan om ni tänker så här, medan i många andra delar av världen så är man ju, står man ju fortfarande väldigt nära maten och hur den produceras dagligen. Ja. Antingen genom att man själv jobbar ute liksom på fälten eller så har man kanske någon familjemedlem som jobbar med att producera maten. Men också så här att i dessa samhällen och i dessa länder så syns maten och så finns maten överallt. Exakt. I ens vardag också på ett helt annat sätt jämfört med i Sverige också. Ja. Och så är det verkligen. Mm. Och sen så tror jag att det är många här som liksom, vi behöver inte nödvändigtvis tänka på hur maten hamnar på tallriken. Mm. Även om vi egentligen ska tänka på det naturligtvis. Mm. Men okej, okay, men alltså, om vi tänker nu på vår fråga så skulle det då bli godkänt och vara bättre om jag svarade att maten kommer från bönder som jobbar på odlingar där maten då växer? Är det bättre? Ja, men det är i alla fall ett mycket bättre svar. Mm. Ja, men sen också, alltså, det här vet du ju och jag vet att vi har båda varit med om det här. Att bara för att en bonde liksom har planerat att odla allt rätt, ja, men säg till exempel rödbetor. Säg att en bonde har liksom bestämt sig för att jag ska odla alla de rödbetorna som behövs till den svenska marknaden. Mm. Allt är liksom bra, men så händer någonting. Någonting går på tok. Någonting blir fel. Mm. Ja. Vad händer då? Liksom, har du någon erfarenhet av det där, Carlos? Mm, ja, men det har jag verkligen också. Alltså, det har jag också upplevt. Jag planerar till exempel att odla bondbönor. Dessa här. Det här är bondbönorna. Jag köpte frön. Jag fick frön när jag betalade för dem. Sen så sådde jag dem i jorden. Jag lät dem växa upp från små plantor till stora plantor. Tog hand om dem jättemycket. Och sen så när de var stora så bildades det blommor. Mm. Och sen så kan det komma ut sådana här från blommorna. Mm. Vet du vad som händer då? Men då? Då kom det en massa bladlös på alla blommor. Som förstörde blommorna. Och sen så blev det inga bönor till slut. Och det var liksom, det var verkligen inte kul. Och det var så att jag inte bara förlorade liksom de här bondbönorna som sen skulle bli mat också. Men jag förlorade också liksom möjligheten att kunna sälja det och också att kunna liksom, tjäna pengar på det. Och det här sättet liksom, det sker liksom runt om i världen
på olika sätt, både i liten skala men också i stor skala. Och som jag sa innan så ville jag också odla på ett snällt sätt. Så jag hade ju, om jag var liksom, hade inte gjort det så hade jag kanske besprutat dem. Men det valde jag att inte göra det, för att jag ville liksom odla det på ett, på ett bra och hållbart sätt. Och så är det så att ändras förutsättningarna för att odla mat så kan det faktiskt få väldigt stora konsekvenser. Ja. Så till exempel så här, om alla bina som vi har i världen skulle dö ut, så skulle vi få väldigt, väldigt, väldigt stora problem med att få den mat, alltså till exempel grönsaker och frukter som vi behöver och som vi vill äta. För det är faktiskt så att bina, men också andra insekter, de pollinerar en majoritet av alla de grödorna som vi faktiskt odlar. Så brukar vi jorden på ett ohållbart sätt, och till exempel att vi sprutar väldigt mycket bekämpningsmedel eller att vi odlar samma gröda på samma fält, samma år liksom efter varandra, ja, men då minskar också binas chanserna och andra insekters chanser att överleva. Och då får vi också mindre grönsaker och mindre frukt till oss själva sen som vi kan äta. Jag har också ett exempel från historien. Mm-hmm. Och det är ett exempel på hur enorma konsekvenser odling kan ha på inte bara ett land, men hela världen. Mm. Om någonting så som du berättar går fel. Ja. Ni kanske kommer ihåg det här från er historielektioner. Den stora svälten hette det. Som hände på Irland, som ägde rum mellan 1845 och 1852, så det är jättelänge sedan. Mm. Och vad hände då var att all potatis som odlades på Irland blev infekterad av en typ av svamp. Okay. Alltså det blev potatispesten, heter det. Ja. Och vad som hände då var att all potatis, som då var jätteviktig näringskälla för irländare, nästan all potatis blev infekterad. Mm. Alltså den blev giftig för människor att äta. Mm. Och det gjorde så att bönder liksom fick lämna sina mark, fick lämna sina liksom bondgård, fick lämna allt de hade. Och vissa liksom bara svalt och dog vid liksom kanterna av vägar. Mm. Det var fruktansvärt. Mm. Alltså om man googlar på det så ser det riktigt groteskt ut. Och hungersnöden i Irland blev så allvarlig på grund av den här potatispesten att många irländare var tvungna att helt och hållet lämna sina hem och landet och fly till USA och framförallt till New York. Och grejen var den att den här potatispesten, den spred sig också till resten av Europa. Mm. Men den hade inte samma förödande effekt i Europa som den hade på Irland. För att i Europa så var inte potatisen det enda som var liksom det man åt. Ja, och på Irland så var det så viktigt att de kunde äta potatisen. Och när de plötsligt inte kunde så bara... Ja. Och det är sjukt att sånt här kan hända också. Liksom. Men det har skett och det sker ju konstant också. Ja, det händer fortfarande. Ja, och det är också vilka stora liksom, effekter det kan ha på människor och våra liv också. Mm. Okej, men Carlos. Om jag är då en person, eller om någon av er där borta är en sån person som tänker så här, men det här med odling, det här intresserar mig inte. Mm. Men att man ändå vill bidra. Mm. Vad skulle man då kunna göra? Mm. Bra fråga och en bra sak också. Alltså det finns ju jättemånga olika sätt som du eller som din familj kan påverka och bidra genom då. Och först och främst så finns det många märkningar i butikerna som ni kan försöka hitta och försöka välja när ni har möjlighet till det också. Och dessa då kan vara till exempel kravmärkning som är den svenska standarden för ekologiskt. Det finns också EU-ekologisk. Det finns Fair Trade som handlar om rättvisemärkta produkter. Mm. Men sen finns det också typ så här sigill och från Sverige. Mm. Men det du kan också tänka på är när du är i butiken, det är faktiskt att köpa mat som är i säsong. Okay. Köpa frukt och grönsaker som har odlats i vårt närområde. Och med närområde så menar jag på första hand kanske välja saker som är odlade här i Sverige och sen kanske i andra hand saker som är odlade i Europa till exempel. Okay. Och försöka undvika till exempel så här exotiska frukter eller kanske liksom andra mat som har behövts flyga från de delarna av världen hit till Sverige och som landas i butikerna. Mm. Ja, men precis. Mm. Och en annan sak du kan göra, om du har möjlighet till det, att köp direkt från bonden, alltså från källan av produktionen. För då skippar du alla de här mellanhänderna och allt det här. Och då bidrar du till bondens liksom, liv och välmående och hans ekonomi och hans familjes ekonomi direkt. Och inte så att någon tar en bit av kakan på vägen. Precis, exakt så. Du, Edith, jag har en fråga här. Och jag blev lite osäker. Och jag är inte säker på liksom att alla ni i klassrummen har riktigt förstått och har koll på det här ordet matsystem. Mm, ja, men vet du vad? Det är jättebra att du säger det där. För det är verkligen inte självklart.
Så låt oss gå igenom det lite snabbt nu. Många lär sig i skolan om livsmedelskedjor. Alltså att det liksom börjar, pågår och sen slutar. Att det är som en linje från A till B. Men så är det inte när det kommer till mat. Och det är därför man idag istället talar om matsystem. I ett matsystem finns det ingen tydlig början eller slut, utan saker händer konstant, vissa saker samtidigt, andra helt parallellt, vissa en efter en och ibland baklänges och så vidare. Ett system ser ut som våra hjärnor. Det är mycket som pågår hela tiden och det är svårt att hålla reda på allt, även om man försöker. Ett matsystem är ett komplext nät av aktiviteter som involverar produktion, bearbetning, transport, försäljning, konsumtion, hantering av mat och mycket mer. Men matsystemet påverkas av och påverkar ekonomin, den naturliga miljön, individens och hela befolkningens hälsa. Matsystemet påverkas även av politiska beslut och lagstiftning. Men wow, alltså, men var börjar det hela då? Det är en svår men intressant fråga. Och det beror på hur man ser på saken. Det beror även på vem som har makten i en viss kontext. Man skulle kunna säga att systemet börjar från odlingen och bondens val på åkern och arbetet där ute. Men ibland så är inte bondens val egentligen bondens egna fria val, utan bonden gör det för att den helt enkelt måste på grund av sin ekonomi eller andra omständigheter. Hänger du med? Ja, jag tror det. Men du, Edith, vad är ett matsystem då? Jo, ett matsystem är det komplexa nätverket där allt som handlar om mat händer. Det är det enkla svaret. Vi kan påverka matsystemet, men matsystemet påverkar också oss. Allt påverkar helt enkelt allt, för att allting är sammankopplat. Och ibland kan det gå riktigt snett och fel, och då handlar det om hur pass resilient systemet är. Okej, men vad menar du? Alltså jag menar att man kan kanske ta några hits och klara sig om man tar hand om sig och vilar och ser till att det inte händer flera gånger. Och att man liksom kan återhämta sig igen och må bra igen. Och så är det också med matsystemet. Den kan återhämta sig för att den har resiliens. Men resiliens handlar om hur väl vi alla hjälps åt och tar hand om matsystemets ork. Så du menar att vi, du och jag och alla de som tittar på det här, alltså vi är med i ett matsystem då. Och att vi alla, utan att vi kanske vet eller vill det, är liksom aktiva inom ett matsystem. Exakt, spot on. Och så är det. Och inte bara ett matsystem, utan det beror på vilken nivå vi tittar på. För att samtidigt så är vi faktiskt med i olika matsystemer. Vi är med i Malmös matsystem, vi är med i Nordens matsystem, men vi är också med i det globala matsystemet. Mm. Så det beror helt enkelt på vad man, hur man ser på saken och från vilket perspektiv. Dagens ord är resiliens. Resiliens är kapaciteten hos ett system, och i det här fallet matsystemet, att hantera förändringar och fortsätta att utvecklas och må bra. Det handlar alltså om hur pass bra systemet kan stå emot och eller anpassa sig till allt som händer, både positivt och negativt. Lite som vi människor, man kan säga att vi är också ett system. Och vår resiliens handlar om hur bra vi till exempel pallar en stressig vecka. Hur kommer vi över den och sen mår bra för att vi har anpassat oss. Du Carlos, kan du danska? Ja, vet du vad? Jag fattar faktiskt danska. Jag har faktiskt jobbat i Danmark. Okej, okay. Ja men vi testar. Ta en sån. Ta en bit. Ja. Och håll dig i munnen. Munnen? Ja, ja. Ta en bit. Ja. Och så säg det här. Nu? Ja. Okej. Smörbröd. Smörbröd. Ja, men ni vet ju, man säger att danska är som svenska med potatis i munnen. Gotcha! Carlos får tugga färg. Ni ska i alla fall få njuta av underbara färskodlade grönsaker som är i säsong just nu. Mm. Och vet ni vad, det bästa sättet att göra det, det är inte att gömma dem i någon slags gryta eller soppa eller någonting sånt, utan att bara ta dem som de är och låta grönsakerna uttrycka sig till fullo. Precis.
Och då är det danska smörrebrödet ett perfekt sätt att göra det här. Det är liksom en skiva god dansk rågbröd. Och sen så finns det inte så mycket regler till det, utan man får göra som man vill. Mm. Eller i alla fall något som vi bestämmer just nu i alla fall. Ja, men precis. Mm. Exakt så. Och vi har givit er några förslag på hur ni kan göra toppings till era smörrebröd. Och ni ska såklart få testa själva, men vi hoppas att ni gillar våra förslag. Mm. Och jag tror också att era lärare kommer hjälpa oss här i det här. Och se till så att det liksom, ni hittar det som finns i säsong just nu. Ja, precis. Men tänk så här, fokus på toppings. Mm. Brödet är bara den grejen som för allt det andra goda i munnen. Precis, ja men verkligen. Topping. Liksom, tänk färger, tänk liksom syra, sötma, sälta, umami, ja vad som helst egentligen. Till och med beska också, och liksom för de som gillar det, och bara kombinera. Ja, verkligen. Alltså kombinera och våga testa på sånt som ni annars inte skulle testa. Kom ihåg, ni kan lära er att tycka om sånt som ni inte annars skulle kunna tycka om. Mm, verkligen. Så gå in nu i hemkunskapssalen, kavla upp ärmarna och så bara kör. Ses snart! Så Carlos, ett till avsnitt som håller på att ta slut. Mm. Vad tar du med dig från dagens lektion då? Jag vill rulla igen. Oh. Och jättemycket. Ja. Ja, men jag med. Jag önskar att vi kunde vara på en odling just nu. Och att jag hade en egen jättestor odling. Och såklart med mycket hjälp, för det behövs. Precis, precis. Mm. Men jag tänker också, det som har varit viktigast för mig och den insikten om att allt jag gör inom ett matsystem, vad jag äter, liksom vad jag handlar och om jag slänger maten eller inte och så vidare, att det faktiskt påverkar inte bara systemet men liksom alla andra som finns med i det här matsystemet, och det kan vara då mina vänner, det är min familj, men även så här naturen och djuren, liksom planeten i sin helhet också, och att mina barn och mina beteende inom matsystemet påverkar allt det här och hur bönderna odlar också till exempel. Mm. Det är faktiskt något väldigt så här roligt intressant att liksom få veta det här. Men jag håller verkligen med dig Carlos. Sen kan jag också tycka att det är lite så här wow, och att det är också lite läskigt. Mm. Eller hur? Ja. Ja. Och sen också det där att det är ju verkligen lätt att tänka att mina val är bara mina val och ingen annan har någonting med det att göra. Mm. Och det är också lätt att ta för givet att maten bara finns på butikens hylla. Mm. För det har alltid gjort det. Mm. Ända sedan jag var född liksom. Ja, ja, precis. Och det här liksom att det finns stora butiker, stora supermarket. Det är ju något lite så här missvisande också. Och reflekterar liksom inte alltid hela sanningen. Och sen kan man också fundera liksom. Om en påse, om jag går in och liksom en påse ekologiska minuter kostar så här 30 kronor. Mm. Ja, men hur många kronor av den här påsen har bonden fått liksom? Ja. Ja, och sen är det ju också fler än bonden och butiken som ska få sin del av 30 kronor. Mm. Alltså för det är ju liksom någon som har hjälpt till att köra, det är ju någon som har hjälpt till att transportera. De är förpackade i en plastpåse som någon annan har tillverkat, den har kostat någonting. Mm. Sen så har man ju lagerhållit de här morötterna som är körda på sommaren. Och sen så, ja, lagret tar ju en massa resurser, elektricitet och allt. Mm. Och sen när de liksom ska köras till butiken, någon i butiken ska ta emot dem. Ja, ni hör. Det är många som ska få sin del av 30 kronor. Precis, men det står ju inte slut där. Även sen vet vad som händer så går du till butiken, eller din familj går till butiken och så köper du hem dem. Och sen så vad gör du? Du tar påsen, du ställer den i kylskåpet. Sen så kanske dina föräldrar som betalar för elen för kylskåpet. Ni kanske äter upp hälften och hälften slänger ni för att den har kanske börjat mögla i påsen. Och sen så är det någon som måste komma in till miljörummet och tömma den här påsen. Det är någon som ska göra liksom så att det tas om hand på ett rätt sätt. Alltså komposteras eller att det blir till biogas. Och till slut så ska liksom planeten ta hand om allt det här. Liksom alla avgaser och utsläpp. Och hela den här processen liksom vad den har producerat. Alltså jag känner att jag blir typ snurrig. Ja. Och tänk dig att det här förloppet händer inte bara med morötter. Utan det händer med typ alla produkterna. Mm. Alltså alla produkterna som finns på butikens hylla. Ja, tänk. Det är helt sjukt. Det är så mycket som händer liksom. Ja, verkligen, verkligen. Ja. Men jag känner att nu vill jag bara liksom odla själv och slippa allt det andra. Man får nästan lite ångest alltså. Ja, men det är ju en stor orsak till varför jag vet att vi båda tycker om att odla. Ja. Och alltså det som är så coolt med den här nya kunskapen och vetskapen som vi och ni tillsammans har fått nu, det är när man vet så är det mycket lättare att göra rätta val. Mm. Och det är sant. För vi ska inte liksom bli för deppiga, det ska vi inte bli. Mm. Men för att du, jag och du liksom, och alla ni som är där, vi kan ju faktiskt göra mycket bättre.
Ja, det kan vi. Och det är bara viktigt att komma ihåg att våra val och dina val påverkar hela systemet. Mm. Och kan därför göra skillnad om man väljer rätt. Precis. Ska vi släppa dem nu? Det har varit lite för mycket information, nästan väldigt intens alltså. Ja, men det tycker jag. Jag tycker det. Ja. Men innan vi gör det så ska vi säga någonting om nästa avsnitt. Ja, just det. Mm. Så nästa gång så ska vi faktiskt prata om någonting som vi kallar för mat och livsstil. Yes. Mm. Då undrar jag, Carlos, är det så att vi ska börja räkna kalorier? Nej, det ska vi faktiskt inte göra. Men vi ska få faktiskt bättre koll liksom, på hur vi kan må bättre tack vare liksom, god mat. Och ja, men jag tycker det ska bli väldigt intressant och spännande liksom, hur vi tillsammans kan få veta mer om det här också. Ja, men verkligen. Jag ser jättemycket fram emot det. Och vilken tur att vi inte ska räkna kalorier, för det tycker jag inte om. Har jag inte pallat. Men tack för idag, hörni. Ses nästa gång. Ciao! Hejdå!